Daniel Lundqvist heter jag, Karolinska institutet, hjärnforskare och superintresserad av imaging, avbildning på olika sätt. Och därför är jag också intresserad av kvantsensorik väldigt mycket. Jag ska försöka ta en övergång in i den världen från det som Ulrika precis berättade. Med fokus på hur utvecklingen inom just magnetencefalografi som Justin nämnde. Som Justin nämnde är en grej av kvantsensorik, hur den specifika inriktningen kan hjälpa i Ulrikas fall att hitta rätt. En liten kort inflygning bara, kvantsensorik går lite kors och tvärs. Det finns en massa olika applikationsområden och jämfört med kvantdatorer, inte för att skapa något vi och dem motsättande, men det finns en skillnad i mognadsgrad så att säga mellan de olika teknologierna. Och kvantsensorer hittar man ganska ofta från prototypnivåer och uppåt till nyimplementerade system i rymd och försvar och IT och även i medicin. Och i flera fall är det någon typ av dual purpose som jag inte vet bra svensk ord på, men att man kan använda samma teknologi, till exempel magnetometrar, för olika applikationer inom rymd, inom navigering och inom medicin. Kvantdatorer spås ju ha en mer världsomvälvande potential, men den har lite några steg kvar kanske innan den är lika mogen på något sätt. Så när man är i Ulrikas värld och man vill veta hur hjärnan egentligen fungerar, så behöver man åtminstone tre saker säkert mer. Man behöver ha den bästa möjliga bilden av hjärnans struktur, av hjärnans funktion och av hjärnans metabolism. Och i Sverige, i det här tidsfönstret som vi befinner oss nu, så har vi sjukt bra, ursäkta uttrycket, det var extremt bra, fantastiskt bra. Förspänt när det gäller den biten. Vi har, om vi nu fokuserar väldigt regionalt på Karolinska institutet och Karolinska universitetssjukhuset, så har vi världsledande imaging-plattformar för strukturell avbildning med MR som lika beskrevs som huvudinstrumentet för att hitta de här födelsemärkena som kan ge upphov till epilepsi. Vi har landets enda helhuvudsmängdlabb, Justin håller på att komma ikapp. Vi har också ett nyinstallerat labb för autospumpade magnetometrar. Och vi har världsledande faciliteter för radiofarmaci och radioligandutbildning. Så vi kan göra otroligt avancerad avbildning. Jag ska bara flyga förbi den här bilden oerhört snabbt, för Ulrika har redan gått igenom den. När, mer för att förklara igen kanske vart mängd som här metod kommer in i ekvationen. Man letar efter en strukturell förändring i hjärnan. Man hittar en oerhört snabbt beskrivet på 3 av 4 patienter med MR. Framförallt om man kopplar in senaste modellerna av 7 Tesla MR, så hittar man på flera med konventionell MR. På 1 av 4 hittar man ingen strukturell avvikelse. Epilepsi är en funktionell sjukdom. Vi tittar ju på hjärnaktivitet som förändras tillfälligtvis, så att det är egentligen hjärnans funktion som vi huvudsakligen är intresserad av. Men man använder ledtrådar så att säga, som härrör från strukturella förändringar för att förstå var det här man ska operera. Så MEG som metod som då fokuserar på hjärnans funktion, den kan både bidra till att bekräfta att de områden som har en strukturell förändring också har en funktionell förändring. Och i den här fallet 1 av 4 där man inte ser den strukturella förändringen, så kan man lokalisera den funktionella förändringen. Så MEG, jag tror Justin kanske sa lite grann om MEG, är en så kallad passiv icke-invasiv metod som mäter hjärncellernas pågående aktivitet när den sker. Hjärnceller bildas ju, när de aktiveras så bildar de väldigt små elektriska potentialer. Och när många hjärnceller aktiveras samtidigt så kan man mäta de här elektriska potentialerna utanpå huvudet. De bildar också väldigt små magnetfält som man kan mäta utanför huvudet. Och med konventionell MEG som man använder supraledande sensorer som kyls ner med flytande helium, så måste man använda en isolering mellan sensorerna och huvudet. I och med att det kyls ner till minus 269 grader så är det en bra idé man kommer därifrån. Medan de senaste teknologierna med optiskt pumpade magnetometer, så kan man sätta dem direkt mot huvudet och då vinner man väldigt mycket. Man kommer närmare informationskällan, man kan detektera mer aktivitet. Så det här är någonting som vi har jobbat med, dels i samarbete med Justin och sen
också på egen hand under åren. Så en fråga som vi ställde oss, kan man verkligen se mer epileptisk aktivitet när man flyttar en sensor närmare hjärnan? Svaret borde vara ja. Och svaret är ja. Gör man en jämförelse där man mäter på samma patient med både EEG, konventionell MEG och MEG som är nonskarpen, så ser vi att vi ser dubbelt så mycket aktivitet med nonskarp MEG som med konventionell MEG och tre gånger mer än med EEG. Så det är ju en fantastisk, en radikal förändring. När vi har tittat vidare på det här fenomenet, modellerat vad är egentligen den kliniska potentialen som döljer sig i det här fenomenet, då har vi lärt oss att om man tittar på perspektivet utifrån det olika beskrivningen, vi låter det här röda området där den epileptiska aktiviteten startar, så man vill inte egentligen misstas för att identifiera sekundära områden. Då behöver man mängd som är en metod som mäter mellan 1000 och 5000 gånger i sekunden över hela hjärnan. Då kan man hitta på millisekundnivå var aktiviteten börjar. Och ju mer lyhörd den här utrustningen är, ju mindre fenomen kan man hitta och ju närmare startkällan kan man komma. Så tittar man på modelleringar av vad det där egentligen innebär, så ser vi att man kan uppnå nästan fyra gånger bättre känslighet med önskat MEG jämfört med konventionell MEG, och därmed kan man också komma, ja, det blir löjligt att säga fyra gånger närmare, för det är inte riktigt det, men det är ändå fyra gånger förbättring i precisionen. Så långt också är det bra. Det tar ganska lång tid då att komma fram till att man kan använda utrustning på det här sättet, att göra den kliniska valideringen, att jämföra, att se värdet. Vi började med Justin och Chalmers och Karolinska sjukhuset där runt 2018 och förde det på 5 år på helt friska personer. Sen gjorde vi världens första mätning på en epilepsipatient med just onskad mig, som gav de här väldigt radikalt fördelaktiga resultaten. Modelleringen stödde det här vidare. Ungefär samtidigt så bildades Centrum för Quantum Nerve Science. Det hade ingen direkt orsaksverkan, men bara för att sätta det på kartan. Och i, vad ska man säga, som en del av den här processen så sökte vi medel för att kunna köpa ett helhuvudsystem för omskattning för att kunna utveckla de här kliniska applikationerna bättre för Ulrika och hennes kollegor. Och fick medel till vad som är den världens största system för optiskt pumpade magnetometrar, som installerat på KI. Det gick därifrån i rekordfart. Så redan 2 månader efter installation så körde de första mätningarna på patienter. Våra patienter med cancer och depression. Och nu under årets slut så gör de första mätningarna på patienter med epilepsi. Så det är väldigt bra. Det är en väldigt intressant historia som döljer sig runt 2025 för epilepsipatienter. Men vi vill ha mer kvant. Vi är förstås glada över att ha så här många sensorer som sitter så nära hjärnan. Genom ett anslag från Medtech Lab som fick här under månaden så får vi också möjlighet att jobba med Erika Wells kollega Bertsiller att integrera fotonräknande detektorer med onskattmängdsystemet just för att kunna tidslåsa förändringar i hjärnans funktionella aktivitet med metaboliska förändringar. Så det här tror vi kommer göra en stor skillnad. Och kvantsensoriteten är mogen och behövs framförallt en viss uthållighet och jämförande mätningar för att se kliniska värden.